är du henne för? Men som om hon kommer. Vad är det för fel på mig? Men för fan, nu är du jävligt taskig. Kolla! Du vet, vi försökte få henne inte göra det. Men hur gjorde du det ändå? Du vet ju hur Josse kan vara. Jag fattar inte! Det är ingen som vill vara kompis med dig här, för du är så jävla ful och äcklig!